Vilket väder vi har, va? Det är alltså 20 meter. Ja. Snabbast vinner. Yep. Klara, färdiga, gå. Hon är iväg. Nej! Fasen! Jag måste få lite väderavdrag här, va? En gång på den. Ja. Den där är bra, men du får bara gå en gång på den. Ja, ja. Precis. Nu har vi gått på påsen en gång. Bubbelplast en gång. Det blåser upp så mycket. Nej! Ligg! Ligg! Jag kämpar med en mål här, David. Det blir inte så fort. Vet du vad? Det hedrar dig, Susie, faktiskt. Tack! Nej! Här kommer hon. Ligg kvar! Ligg kvar! Det är inte långt kvar nu. Nej, det är inte så noga. Nej. Och sen ett hopp därifrån ska inte vara något problem. Där var vi i mål. Otroligt. Jag gjorde det! Bra jobbat. Jag röjer upp lite här. Ja, vad gullig det. Men då går jag och byter och... Aj! Jävla skitväder. Förlåt att jag skrattar, men det här är värst jag skrattar. Det var ett hemskt väder. Det var liksom storm, det var skyfall. Ålflaggade gräshoppar. Nej, herregud. Men du, en sak ska du ha. Du gav inte upp. Men fan, eller? Du var där. Du hängde i. Det tycker jag var fantastiskt.